En tidig morgon så samlades Färlaborna för att åka iväg till Gäbban och skaffa ved till hembygdsgården. En orsak kanske var det, har väl på att prata om, att kamrersten var ju kassör i hembygdsföreningen. Var ledare för avverkningen och visade vart vi fick vara någonstans. Och avverka den där veden. Någonstans kom någonting på 130 kubikmeter någonting varje gång. Jag tror det rörde sig där omkring. Ja, det var då de verkliga historierna kom fram och var och en fick ta sitt fika och sitta på en stubbe eller en stock eller någonting och förtära sitt kaffe och eventuellt en smörgås. Egentligen bebott av en gammal man som hette August Palm. Törn, som idag är ett älskat utflyktsmål för alla som känner för svensk arbetardiktning och för hembygden Färila. Så i det avseendet har Albert haft en stor betydelse. Det är möjligt att Ängratörns torpet i annat fall skulle ha varit förfallet, liksom många andra hus och bebyggelse i den trakten har förfallit under åren.